Jag började som student på agronomutbildningen av en tillfällighet. Jag var nere i Skåne och skulle läsa historia och isländska men de hade inga studentrum i Lund. Och då kom jag in på en reservplats på agronomutbildningen. Och det är den vägen som sedan har format mitt yrkesliv. Jag heter Erik Falbeck och jag kommer tillträda som vicerektor med ansvar för samverkansfrågor. Jag är ekonom-agronom och har sedan disputerat i nationalekonomi här vid institutionen för ekonomi och med olika avbrott gått mellan SLU och andra verksamheter. Och jag har också varit lärare under många år, lärare och forskare i lantbruksekonomi och internationell handel. Men jag har också varit prodekan för dåvarande NL-fakulteten. De senaste sex åren har jag dock varit analyschef på Näringsdepartementet och nu är jag tillbaka från och med 21 mars. Som vice rektor för samverkan så kommer jag att arbeta med att få till fler och mer omfattande samarbetsformer mellan SLU och samhället i övrigt. Det är idag tydligt att det finns förväntningar, inte minst från regeringen, på att SLU ska bli bättre på att samverka kring produktionsfrågor och kanske framförallt inom jordbruksområdet. Men det gäller förstås generellt inom de gröna näringarna. Så jag kommer att arbeta, räknar jag med, tillsammans med samverkanslektorerna och tillsammans med fakulteterna för att SLU ska bli ännu bättre just när det gäller samverkan kring olika produktionsfrågor. Det ska bli väldigt spännande att få komma tillbaka till SLU. Jag ser det som en förmån, inte minst eftersom det finns så mycket spännande människor och så mycket spännande verksamhet här. Den kompetens som finns här ute, den behövs i samhället i alla möjliga former och jag hoppas kunna bidra till att utveckla den typen av samverkan som gör att vi kan få mer ut av all den verksamhet som SLU står för och håller på med.